svenska deltagare, Emma Tuvesson från IFK Helsingborg på den tredje banan. Och kanske mest intressant då, Elin Westerlund från KA2, som har sänkt sitt personliga rekord rejält ner till 13.48 den här säsongen. Emma Tuvesson, Elin Westerlund, Alicia Barber, Trinidad Tobago, Willie Dixon, Elisabeth Davin och Sarah McGreevy, där har ni startfältet. På sjätte banan, Willie Dixon som har ledningen för Barber, Dixon, Barber. Sen är det Emma Tuvesson som springer bäst av svenskarna och är nog kanske trea i mål nästan, va? Tvåa, trea i mål, och sensationellt bra lopp av Emma Tuvesson som verkligen överraskar. Titta på tjejen på bana 3 här. Hon är en bit efter de allra bästa i början. Det är väl Barber som i rött så kommer iväg bäst. Och sen så tar favoriten Dixon över. Men titta på avslutningen här på tjejen på bana 3. 13-18 blir det för Vonette Dixon som ganska klar segrare. Ska säga att Emma Tuvessons personliga rekord är 13.69 fram till nu. Nu är det 13.38. Hon persar med 31 hundradelar. Jag känner att jag...